It might be the last next thing. Hon är grejen, värsta grymma tjejen. Flickan okay. I mitt liv. Vad är det här? Nationalsång! Ja, okej! Nationalsång, eller everybody? Jag är lite hes, jag kan inte sjunga. Handen över pressen. Höger. Du gamla, nej vänta. Gamla, du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du glädje, lika sjö. Min hes är jättehals. Nej, min hals är jättehes. Jag hälsar dig denna ställa land och på jord. Jag är en sol i dina ängder gröna. Din sol i himmel, dina ängder gröna. Du tronar på min. Ha ha ha!